Idag ska jag visa hur du gör kokosgrädde. Och det här är ett perfekt ra vegan alternativ att ha till dina färska bär, frukt eller varför inte som fyllning i dina bakverk. Superenkelt är att göra kokosgrädde. Du gröper ur det lite fettiga ifrån en kokosmjölksbunke. Ett tips är att ställa in kokosmjölksbunken i kylskåpet över natten, för då kommer det feta stela att hamna längst upp på toppen. Sätter ner det så här. Ta fram din lilla elvisp och vispar. Det du kan tänka på är att det går väldigt mycket fortare än med vanlig grädde. Och man får vara lite försiktig så att man inte har fått med massa av den här lite simmiga kokosmjölken. Därför att det kan göra att den blir grinig. Och så här fantastiskt blev resultatet. Den här kan ersätta alltså vanlig grädde precis överallt. Den är perfekt att ha till säsongens bär och frukt. Men den fungerar även som fyllning i olika ra-tårtor. Och då stelnar faktiskt den här lite grann när den kommer i kylskåp eller i frysen. Så jag hoppas att du har blivit inspirerad. Raw food på en minut. Enkelt, gott och smidigt. Och recepten hittar du på mindfullyraw.com. Och tills vi ses nästa gång säger vi mindfully raw. Namaste.